I denna genomgången ska vi göra uppgiften i figuren där kurvan y är lika med f av x ritad. Det är alltså den här röda kurvan som vi har. Vilket tecken? Då har vi större än, mindre än eller lika med ska det stå. Och i a-uppgiften så har vi då där det står f1, det vill säga x är lika med 1. Vad är då y-värdet? Om vi har x-axeln har vi ju här. X är lika med 1. Gå upp här och titta. Och då så ser vi att det är ungefär lite mer än 2. Det vill säga 2,2 eller något sånt. Det räcker egentligen med att säga 2. Och då är ju det större än 0. Det vill säga då ska ju gapet vara emot det som är störst. Det vill säga det här är ju större än 0. I B-uppgiften då ska vi titta på f' 1. Och då derivata. Det betyder lutning nu. Och hur säger jag att vi ska använda oss av derivata här? Jo, jag ser att jag har en sån här strof där uppe. Det betyder f', alltså derivatan, där x är lika med 1. Och derivata betyder lutning. Vi tittar på där x är lika med 1. Det är här. Gå upp och så tittar vi om vi skulle dra en tangent här. Är det en positiv eller negativ lutning här? Jo, den är ju positiv för det ökar ju. K-värdet är positivt kan man säga. Det vill säga, då ser vi att den här positivt, då har vi ett positivt k-värde. Det vill säga, då är det mer än 1 eller mer än 0. Så där måste f' 1 vara större än 0. I C-uppgiften så har vi att det står f0 bara, ingenting annat. Och inte något likamedstecken. Hur ser det ut där? Där x är 0. Titta, x är 0 så går vi upp och tittar här. Där har vi ju nästan 2 är y-värdet. Det vill säga det här är ju större än 0 också. En 2 är ju större än 0. Det vill säga det blir större än 0 där också. Och sen i d-uppgiften. Då har vi derivatan. Det vill säga vi ska titta på lutningen. Vi har f' 0. Och då tittar vi där x är 0. Där så går vi upp och tittar, vad är lutningen här? Ja, då kan man bara rita en tangent som är så här. Det vill säga lutningen här är lika med 0. Det vill säga detta måste vara då lika med en nolla. Sen har vi en f också. Och då har vi f' 7. Det vill säga x är 7 och sen tittar vi på lutningen. Hur det ser ut där. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 här. Titta lutningen. Om jag skulle dra en tangent ner så här. Jag kan dra den bara för att visa. Så skulle den gå så här, den här linjen. Och då har jag ett k-värde som avtar. Det vill säga det sjunker hela tiden. Så k-värdet är ju negativt. Det vill säga det här måste vara mindre än 0. Så då skriver vi det så.